Kör på mitten då. Kör på. Nej, vad det är fan. Han ser du. Ja, jag kan ta. Mitt framme. Framme. Ja, han är sido och ändå längre. Flera, en ut, en ut. Nej, han står där längre. Adam är kör. Var det flash kör? Bra. Vänster klump. Nära sajten, smoken. Ja, P. Ja, P. Han är störst nu. Han är uppe! Han är på lådan, tror jag. Eller så droppar han ner. Dra. Akta första. Stairs. Han är nära också. Nice Adam! Jävlar vad snyggt alltså! Jävlar vad snyggt Adam.